igång. De håller ganska jämnt tempo över första kurvan. Vi har Alvin von Dahl som får sätta förbi och faktiskt där av Alvar Rubensson när de går in i första kurvan. Alvar Rubensson har ledningen för Alvin von Dahl och David Eriksson. Här ser man ju på den blåa skylten att det är en, när man har fått slåplatserna så sticker pojkar kör ihop. Det är Alvar Rubensson från Uppsala och följt av sina lagkamrater Alvin von Dahl och David Eriksson. Nu är det tajt här uppe i täten och går in sista kurvan. Här gäller det att få med sig farten ut. Vem har med sig mest fart? Är det Alva? Är det Alvin? Tida vid tida, men det är... Ja! Jag ska se för mycket. Alva och Alvin, sida vid sida, in över mållinjen. Vi har David på väg in. Alldeles strax in i mål. Efter en bra kör. Tre final här, pojkar.